Det har inte riktigt funkat så, i alla fall inte i samband med de fasta situationerna hittills för Varberg. Nej, men det är skönt att Varberg har någonting att träna på. För mycket annat i deras spel har varit väldigt, väldigt bra. Men det är klart att de defensiva fasta situationerna, där måste man skärpa till sig för dem. Zachrisson försöker pricka hemma huvudet igen in i straffområdet. Lyckas ju faktiskt med det. Och så kommer det skott i andra läget till stolpen! Larsson. Och så kommer den där löpningen igen. Lundström som får bollen här inne i straffområdet. Goitom kommer och möter här. Det blir inte Goitom. Till Haugård. Kolla Goitom. Ja, den där passningen från Haugård är ju riktigt bra. Och Lukic missar bollen. Goitom hinner inte dit i tid. Jo, det gör han. Ja, som sagt, Otto Markler har gjort mål från det där straffområdet. Det är inte långt ifrån att Jakob Haugård gör det också. Ja, det är klart att en jättebra spark av Haugård, en jättebra löpning av Goitom. Men det är klart att detta målvaktsspel från Stojan Lukic, det måste vi ju ifrågasätta såklart. Även om det är skickligt av Goitom i en nästintill död vinkel kunna få in den faktiskt. Men den drar iväg i fortfarande blött gräs ser vi. Och det räknar inte Stojan Lukic med. Henok Goitom, evighetsmannen i... Oj, oj, kolla den här säsongen. Här är Haugård som kan lägga vantarna på bollen i andra läget. Det är här som manar på när den första hörnan slås in nu från Ajeri. Första hörnan i matchen och det är mål. Boys har kvitterat. I den 23:e minuten kommer 1-1. Signerat Zachrisson som varit mycket i fokus på fasta situationer. Ja, titta. Ett inlägg och han är ingen långkastare, så det var något annat på gång. Strandegård kan peta loss den här bollen. Nu är det många viktiga här inne i straffområdet. Strandegård får andra och gör det bra till slut. Goitom störtar mot första. Här finns det fler. Bilal Hussein. Över tre touch för att komma till avslut. Kinan Ayer slår mot krysset. Bilal Hussein kan vända upp. Han får med sig bollen. Strandegård närmast har Goitom här. Och här kommer Robert Lundström som skjuter. Eller spelar mot Porter. Det blir... Så drar de i varann. Jag tyckte Granli drog Mets, men det är Matthews som kommer ur situationen. Och får iväg ett till slut väldigt lamt avslut. De plockar ner. Och nu finns det ytor framåt. Gäller att hitta dem också. Strandegård vidare på Lundström. Halvdan första touch. Och solklar första touchen. Nu är det 2-2. Selmani drar på bortre. Matthews mot Karlsson. Matthews driver in. Matthews skjuter utanför. Mets. Tar sig AIK fram, kan fylla på nu in i straffområdet. Titta vilket läge som dyker upp! Det är 2-1 för AIK i den 75:e minuten. Paulos Abraham. Han träffar också ett jättefint förarbete från Rashidi på kanten. Han tar först inkastet, går iväg i en löpning direkt, spelar snett inåt bakåt. Och den träffen kan vi inte klaga på. Så Boys här mot 4 AIK det här. Rashidi gick upp och så är det straff för Varbergs Boys. I den 88:e minuten. Nu i den 89:e minuten gör Selmani vadå? Mot Haugård. Han tar steget och sätter handen i andra. Sen är det rätt härligt att se när han firar målet efterför så kommer han på att det står faktiskt bara kryss. Och då är det full rulle hem som gäller. Och han vill vinna den här matchen. Modig till Birkfeldt. Och Fredrik Litte blåser av för sista gången i den här matchen. Deras batonger.